säga hej bloggen, vi syns inte. Hej bloggen, det är Louise här. Tänkte bara säga hej. Hej bloggen, det är Victor här. Dagens outfit. God kväll. En klänning som Klaras. En jättefin stickad och sådär. Otroligt fin stickad med mönster. Jättefin, tycker jag. Kan ni kolla på allihopa? Små. Har något mer? Vad har hänt idag? Vi har haft idag avslutning. Har vi haft avslutning. Sluta skolan, yeah. Kyrkan. Och sen gick vi till Fridays åt middag. Jättegott. Jättebra. Mm. Eller det var ganska dåligt. Det är inte jag 5 av 5 toasters i alla fall. Nej. Och det är tips. Jag hissar det. Eller vad det heter. Jag tipsar om Texas. Jag hissar Texas. Du hissar. Jag hissar Fridays. Du måste visa din outfit. Ja, din outfit. Idag har jag en... Jag hade inte det här i kyrkan. Tack och lov. Men idag har jag en skjorta och en tröja. För er som inte ser det så är det en grön skjorta. Nej, röd skjorta och grön tröja är det. Precis, så är det. Det är en grön tröja och vit och röd skjorta. Mm, precis. Och vad gör vi nu? Och dag. Astrid, din outfit. Det är för jävla mycket snö. Det är så gräsligt. Nu får ni berätta vad ni gör. Mm. Vadå vad vi gör? Vi kollar på skräckis här, fast Victor och Astrid, de vågar inte kolla så att resten av oss kollar på skräckis. Så de videobloggar istället. Och jag kommer och gästspelar. Jag är dagens gäst. Det kan man göra. Jo, du kan ha dagens gäst varje gång du har gäster. Vi kan komma på lite nya kategorier här till bloggen. Till snart!